Utvecklingen av stora landytor måste grundas på att med intensiv operationer upprätta tillräckligt tät grundläggande ekonomisk infrastruktur. Vägarna ni ser på kartan över Världslandbron står för utvecklingskorridorer. Runt tio mil breda zoner med höghastighetstransport, vägar och järnvägar, kanaler och vattenverk, konstbevattning, produktion och leverans av energi baserad på en ny generation kärnkraftverk, bränslepipelines, bredbandskabel, nya jordbruks och industrizoner, gruvdrift och tillverkningsindustri samt nya städer och universitet. Rygggraden i utvecklingsförbindelserna heter effektiva transportsystem kapabla till låg fysisk kostnad snabbt frakta material till och från industrier. Vägar är ineffektiva och korkar lätt igen. Transport på vatten är långsamt. Flyga är dyrt. Järnväg är med råge det bästa alternativet och i och med invigningen av en princip på en plattform högre än hjulet, nämligen magnetisk lyftkraft, träder begreppet transport in i en ny era. Låt oss säga att vi vill resa från Acapulco på Mexikos västkust till Bombay i Indien. Vi kan antingen resa till sjös eller så kan vi med det nybyggda världsomspännande transportnätverket påbörja resan från Acapulcos nybyggda magnettågterminal. Det enda magnettåget i världen i drift är hittills Transrapid i Shanghai. Men denna tyska uppfinning lämpar sig än mer för långdistansresor och frakt av högvärdigt gods. Dagens teknologi tillåter resor på hastigheter runt 500 km i timmen. Men enligt forskningsresultat i USA och Kina kan tågen förläggas i vakuumtunnlar och därigenom nå hastigheter på upp till 1000 kilometer i timmen. Landvägen mellan Acapulco och Bombay är endast något längre än sjövägen. Medan i bokstavligen flyger över Nordamerika och genom tunneln under Beringsund inser vi vilken fördel vi har jämfört med våra vänner som gick till sjöss. Medan de är fast mitt på havet och inte har så mycket att göra spränger vi fram från land till land där landbron bryter ny mark. Samma gäller för godstrafiken. Eftersom vi går över land och varje mil av utvecklad landyta skapar värden så skapar vi faktiskt, när vi transporterar gods längs en utvecklingskorridor, nytt välstånd längs vägen. Snabbt och säkert ankommer vi utvilade i Bombay, långt innan fartyget. En magnettågförbindelse mellan Acapulco och Bombay skulle, om man grovt räknar kända byggkostnader, kosta uppskattningsvis 8000 miljarder kronor. Förutsatt att Beringsundstunneln redan är byggd. Jämfört med de över 150 000 miljarder kronor USAs regering under Bush och nu Obama tryck ner i halsen på mänsklighetens fiender på Wall Street och i London, är det här en spottstyver. För en magnettågförbindelse från Beringsund till Lissabon via Moskva, Berlin och Paris hamnar man på runt 5500 miljarder kronor. Endast 800 miljarder mer än exempelvis Tysklands regering ställt i räddningsfonden Soffins förfogande. Istället för att rädda bankers och andra spekulanters giftiga avfall skulle vi alltså kunna bygga en väsentlig del av Eurasiska landbron. Med byggnaden av denna strategiskt och ekonomiskt revolutionära förbindelse till Beringsund sund skulle staden Lissabon åter få något vackrare associationer än genom EU-fördraget. <tryckligare>